När jag flyttade hit 1972 så såg Vivalla helt annorlunda ut. Det var ju 1980 som man byggde om Vivalla. Tog bort de här loftgångshusen och gjorde radhuset av dem. Vivalla har alltid varit ett område som har varit beryktat. Att det är livsfarligt att vistas här. Men jag själv är ju en föreningsmänniska. Och är ute på mycket möten kvällstid. Och jag går eller cyklar inom området om det är 10 eller 11 på kvällen. Har aldrig blivit antastad av en enda människa. Så de som pratar om Vivalla illa, de har inte varit här. Så är det. Jag tror det är mycket media. Vi har ju haft lite problem med Nerikes Allehanda. Så vi har ju talat med dem vid flertal tillfällen. En gång stod det i tidningen. Rattfyllerist togs i Vivalla på Granrisvägen. Granrisvägen ligger i Brickebacken. Men ändå så nämnde man Vivalla. Hur länge har du bott i Vivalla? 37 år, 1 augusti. Hur kom det sig att du flyttade till Vivalla? Vi behövde ha en större lägenhet. Jag hade 5 barn. Jag har 4 flickor och en grabb. Grabben jobbar på Nerikes Allehanda natt. Som tryckare. Flickorna jobbar inom vården och undersköterskor. Var har de barnen tagit vägen nu? De bor här i Vivalla, 4 stycken utav dem. 2 stycken utav flickorna är med i den lokala hyresgästföreningen. Ja, de trivs här. De flyttar ju inte härifrån. Vi har ett bra här, säger de. När du flyttade till Vivalla, vilken typ av människor var det som bodde här då? Det var mest svenskar. Det fanns ett fåtal norrmän, finländare och några jugoslavier. Jag ser det själv personligen så ser jag ju positivt till det. För att få in andra kulturer. Vi är jätteglada i våran lokala förening att vi har fått in en invandrarkvinna som hjälper oss med vår barnverksamhet. Vi har ishockeyspel och bordtennis, ja, sånt där som man har. Pussel för de mindre och särskilda tjejspel har vi. Och det här jobbar vi ju helt ideellt. Tjejerna som jobbar, de jobbar i vården och kommer och jobbat en hel dag, så ska man iväg och ta hand om en 60-70 unge. Det är helt fantastiskt. Det är att det är mycket invandrare. Det har inte jag några problem på. Inte någon i våran lokala styrelse heller. Vi tycker det är helt positivt. De är inte så jobbiga och besvärliga som många säger. Jag pratade med folk ute och i synnerhet de äldre som har bott länge. Så trist de. Annars skulle vi ju flytta, säger de.